här är en panelantenn som vi kallar för GPA03. GPA03 är en antenn som är väldigt robust och kompakt och kan monteras bland annat på vägg eller på ett maströr med hjälp av medföljande maströrsfästen. Den här antennen den har upp till 10 dBi förstärkning och den fungerar på de låga wifi-banden. Och det är just en bra antenn när man vill koppla ihop två stycken byggnader till exempel via wifi. Om man har ett avstånd till exempel över en väg, över en gårdsplan eller liknande. Ett avstånd upp till något hundratal meter. Den här antennen har trots sina kompakta ytmått nästan lika bra riktvärden som en vanlig riktantenn med många spröt. Men den här riktantennen är jättebra med tanke på att den är inrymd i plastkapsling. Den klarar därmed både sol, vind, snö och is på ett mycket bättre sätt än en antenn med separata antennelement staplade ovanpå varandra så att säga. Den här antennen har en SMA-hane antennkontakt i botten och 30 cm kabel. Och den här antennen kompletterar man därmed lämpligen med någon passande antennkabel. För mer information om GPA03 besök vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack och hej!